Hejsan YouTube! Idag ska jag visa er hur man laddar ner Call of Duty Modern, Call of Duty 4 Modern Warfare demo. Men ändå, det går fortfarande att spela jättebra. Först, gå in på Google. Sök på download den. Ladda ner den här torrent. Eller magnetlinkar också. Det är väldigt bra om man har uttorrent nu också, så att det är ett väldigt bra nedladdningsprogram. Om det inte funkar, som det kanske inte kommer göra på min, men det gör det. Det här kommer ta en stund nu, men i alla fall, den laddar ner och sen när den är färdig är det bara att klicka. Ja, du kanske får det riktiga, jag vet inte, men ändå. Och du kan också söka här uppe på Modern Warfare Free. Hej då!